Hej! Kanske är du elitidrottare och satsar fullt ut på din idrott. Då kanske du också har funderat på det här med att studera samtidigt som du idrottar. Martin Söderberg heter jag, elitidrottskoordinator på BTH Idrottsakademi på Blekinge Tekniska Högskola. Och BTH Idrottsakademi, det är en organisation som är till för dig som är elitidrottare att fullt ut kunna satsa på din idrott samtidigt som du också läser på en högskola. Vi är ganska unika i Sverige. Vissa skolor, då har man nischat sig inom vissa idrotter. Vi är öppna för alla idrotter. Killar och tjejer, svenska idrottare, internationella idrottare, lagidrottare eller individuell idrott. Vi vill möjliggöra för att elitidrottare ska kunna kombinera sin idrott med sina studier. Och genom detta göra en dubbelkarriär där man satsar fullt ut lika mycket på sin idrott men samtidigt studera. Och när idrottskarriären är slut så har man någonting att falla tillbaka på. För att kunna möjliggöra detta så har vi 4 olika stödområden som vi jobbar med. Nummer 1 är träningsoptimering som vi inleder året med i september. Där vi tar hit en duktig föreläsare, oftast en professor som föreläser både för våra studenter men också för allmänheten här på Blekinge Tekniska Högskola. Där man får senaste rönen om fysiologi, träningslära och så vidare. Till detta har vi sedan kopplat regionala aktörer som gör fysiska tester, har gemensamma träningar, har workshops med våra studenter men också erbjuder individuell support där man kan få hjälp med att ta fram träningsprogram eller göra en formtoppningsprogram eller så vidare. På ett stödområde 2 som sker i december, då handlar det om idrottsnutrition. Precis på samma sätt, vi tar först hit en duktig föreläsare och efter det så jobbar vi med regionala aktörer, både inom workshop och individuell support. Och när workshopparna brukar oftast ske genom att vi tillsammans med idrottarna lagar olika sorters måltider som är väldigt lämpade för idrottare. Vårt tredje stödområde är prestationspsykologi och mental träning. Och då tänker en del att mental träning, det jobbar man ju med om man har problem med någonting. Problem med psyket eller något så vidare. Det är helt fel tänkt. För våra elitidrottare, de vill ju prestera på sitt max. Både i sin idrott men också i skolan med sina studier. Och för att kunna göra detta så behöver de verktyg för att kunna optimera sitt bästa jag. Och där jobbar vi på samma sätt. Vi tar hit en duktig föreläsare som föreläser både för våra studenter och allmänheten. Och sen koppla in regionala aktörer som jobbar både i workshopformat men också med individuell support om det behövs. Det sista området är idrottsskada. Och det vet ju alla som jobbar med idrott att skadan kan komma. Och den kommer oftast ganska olägligt. Och då har vi också hjälp med både föreläsare men också med regionala aktörer som jobba proaktivt med olika workshop men också kan jobba stödjande individuellt. Och det kan vara allt från att man behöver en magnetkamera-röntgen till en undersökning av en fysioterapeut eller liknande. Sen har vi ju det här med studierna och där behöver våra idrottare också hjälp. Det kan ju vara så att vissa perioder så behöver man satsa mer på sina idrott än sina studier. Det kan vara en tufft matchande eller under en säsong. Då kan man välja att läsa mindre under vissa perioder och satsa mer på sin idrott. I andra perioder kan det vara precis tvärtom. Det är lägre i sin idrott och då kan man lägga fokus på sina studier. Sen kan det ju vara så här att vi kan inte styra när matcherna sker eller när lägren ska komma. Och det kan ju krocka ibland med när man har obligatoriska moment eller examinationer. Då har de här idrottsstudenterna en möjlighet att kunna flytta de här obligatoriska momenten eller examinationen. Det är inte så att det sker genom att en idrottare får en fördel att jag var lite trött igår så jag behöver ta det lite lugnt och inte behöver gå på examinationen. Utan det ska krocka med en tävling, en match eller ett läge. Och då går idrotten till mig som elitidrottskoordinator och ansöker om detta. Och tillsammans med programansvarig så löser vi så att de kan flytta sina tentor. Jag nämnde innan att BTH Idrottsakademi var öppet för alla. Och det är ju så att vi samarbetar med Riksidrottsförbundet, RF, som är organisationen som har hand om all idrott i Sverige. Inom RF så finns det alla specialidrottsförbund.
Och alla idrotter som är representerade inom RF har också möjlighet att kunna söka till BTH Idrotts Akademi. Och vi har också blivit certifierade av RF. Det innebär att vi tillsammans med andra lärosäten, det finns ett antal lärosäten i Sverige som har fått samma certifiering. Och det betyder att RF har kvalitetsstämplat vår verksamhet, både studiemässigt, att kunna få den här supporten runt omkring, men också den idrottsliga supporten som vi har i BTH Idrotts Akademi. Och är man nu sugen på detta, vill komma i kontakt med mig och vill veta mer om BTH Idrotts Akademi, då går man in på vår hemsida eller så kontaktar man mig via mail eller telefon för att få veta mer. Och på vår hemsida så finns det också ett ansökningsformulär. Man ansöker till BTH Idrotts Akademi samtidigt som man ansöker till sina studier som brukar vara runt den 15 april varje år. Viktigt att tänka på är att man måste också komma in på sin valda program, sitt studieprogram, för att bli antagen på BTH Idrotts Akademi. Är det så här nu att man inte är elitidrottare men tycker idrott är jättekul, så har vi en studentförening på BTH. Den studentföreningen heter KIDS och ligger under Blekinge studentkår. Så att är man medlem i Blekinge studentkår så har man access till att kunna träna. Och det gör man med KIDS då, som har 10-tal olika idrotter. Det är träning varje kväll. Och genom den här träningen så dels lär man känna massa nya studenter. Men man får också en möjlighet att fysiskt träna. Vilket är jättebra för studierna. Är det så här nu att man vill veta som sagt mer om detta, gå in på hemsidan, så hoppas jag att vi syns till hösten.